Hej och välkomna. Idag ska vi prata om transformatorn. Kom här så får ni hänga med till en intervju. Här har vi fått med en person som är villig att intervjua oss. Häng med här. Ja, tjena. Vet du någonting om transformatorn? Ja, det gör jag faktiskt. Ja, ingen vet. Ingen vet. Men det är det vi ska berätta för er. En transformator är en elektronisk komponent som genom elektromagnetisk induktion omvandlar elektrisk energi mellan olika ström- och spänningsnivåer. Transformatorn uppfanns 1879 av William Stanley. Den är en av huvudkomponenterna i ett elektriskt system, då den innebär en relativt stor ekonomisk investering. Den vanligaste typen av transformatorn kan bestå av tre delar. Premiärlindning, sekundärlindning och kärna. En växelström genom premiärlindning ger upphov till en tidsvarierande magnetisk fält i kärnan. Kärnan överför det magnetiska fältet till sekundärlindning i vilken det induceras en spänning. Den enklaste transformatortypen består av en järnkärna och två metalltrådar som ni ser på bilden här. Som är lindande runt kärnan. Vissa konstruktioner har ett flertal lindning på sekundärsidan. Över till Aron. En lindning är en transformator, en ledare som är lindad runt kärnan. Antalet lindningsvarv på sekundär respektive premiärlinjen bestämmer förhållandet. Antal varv då. Eller antal premiärspänning. Inom elektroniken används transformatorn för att anpassa impedenser. En vanlig tillämpning är elektriska apparater som konstrueras för att driva med låg spänning. Till exempel i våra vägguttag så har vi då 230 volt. Och då med hjälp mot transformator kan vi till exempel i en bandspelare använda transformatorn så vi omvandlar 230 volt till 6 volt. Och då istället skippa batterierna och använda sladd. Ute kan vi se olika transformatorer, som till exempel högspänningstransformatorer, som till exempel omvandlar höga spänningar från till exempel 10 kV till 400 volt, och stolptransformatorer som sitter som stolpar oftast längs vägen. Det här är vad som skulle hända om ni inte hade haft transformatorer. Mm-hmm.